I lördagens avsnitt av Fångarna på fortet stod två kända dramaten för den stora underhållningen. Johan Rabeus och Dan Ekborg tävlade i olika lag, men gick in tillsammans i klistercellen. Däremot var det inte lika enkelt att komma ut för duon. De fastnade i rummets klistermatta och hade väldigt problem att röra sig överhuvudtaget. Jag insåg ju ganska tidigt när jag ligger där att jag inte skulle vinna just den tävlingen. Frågan var bara om jag skulle överleva, sa Ekborg i programmet. I ett klipp som TV4 publicerat i efterhand syns det franska produktionsgänget hjälpa de båda herrarna att ta sig upp och ut. Den franska produktionspersonalen hade aldrig varit med om något liknande. Det blev ett stort avbrott i inspelningsschemat, säger Jonathan Nordin, exekutivproducent på TV4. Inspelningen avbröts en stund när räddningsarbetet pågick. Självklart blev vi tvungna att avbryta inspelningarna vid en sån händelse. Det här var en extraordinär situation, säger Jonathan Nordin. I samma veva lämnade programledarduon Agneta Sjödin och Gunde Svan klisterkällen, ihop med övriga deltagare, så produktionsteamet fick jobba i lugn och ro. Det tar nog ett tag för dem att komma ut, säger Gunde Svan. När till slut Ekborg och Rabeus kunde komma ut från rummet röt den sistnämnde till mot kameramannen, som stod och dokumenterade räddningsaktionen. Nej inte nu, vad fanstäng av den där, säger Johan Rabeus.